Benjamin och Theo kommer undan med allt. På torsdag. Du får inte låna dem. Benjamin, du måste faktiskt se till honom. Men han är gullig ändå. Bianca, jag tycker att jag curlar Benjamin. Jag kan nog hålla med om det. Du betalar hans taxa idag också. Vi kan ha samma ursäkt, jag och Benjamin, men han kommer undan, inte jag. Mamma, men jag råkade bara. Och hon bara, men Benjamin, vad söt det. Och sen hon gick därifrån och sparkade mig. Wahlgrens värld, torsdag klockan 9 på Kanal 5.